Nu står vi utanför Kinas ambassad för att återigen uppmärksamma och påminna om vår fängslade författare och förläggare Gui Minhai. Finns det något hopp om att det här manifestationen ska ge någonting? Alltså att just den här manifestationen ska leda till att en bättre pressfrihet i Kina, det tror jag knappast. Men det kanske är andra som lyssnar på det här. Om vi uppmärksammar hans fall, om vi uppmärksammar hur dålig pressfriheten är i Kina, så hoppas jag att det här kommer att leda till att svenska regeringen kommer att agera, att svenska medier kommer att ta upp det här, och det i förlängningen kan ha en effekt i Kina. Så att det är därför det är viktigt att vara här, trots att kanske ambassadören inte lyssnar jättemycket på oss idag. Ja, Reporter utan gränser släppte sitt pressfrihetsindex idag. Det såg inte så ljust ut direkt. Nej, det är en fortsatt dålig utveckling för pressfriheten i världen. Vi ser hur länder använder nätet för att sprida desinformation. Och vi ser hur pressfriheten backar i många länder. I Ryssland till exempel så har den sjunkit ytterligare, vilket ju såklart inte är förvånande med tanke på vad som har skett de senaste åren när Ryssland är närmast har krossat de fria medierna som har funnits i landet. Så det är mycket oroande.